Egentligen heter uppdraget Smash and Grab, men The End fick hamna på och ska det vara del 9, men det är ju skitsamma. Som bakgrund då, så vi slog ut oljetankers för uppdraget och det förutsätts att vi har gjort detta ett tag, vilket innebär att det slog hårt mot ekonomin mot San Bolivaro. Och det här skapade oroligheter och det slutade med att presidenten fick fly och en av generalerna har tagit makten. Och den här generalen är väldigt Kina-vänlig och man kan ju anta att han fick lite sponsring av sin overlord. Och som följd av detta så håller Kina på och stärker upp San Bolivaros försvar med nya flygplan och robotar och så vidare. Och detta har ju då fått USA att få upp ögonen för detta. För att det är ju liksom lite Kina som kommer in på USAs bakgård. Så därför så har ju de då börjat supporta andra sidan, det vill säga vår sida. Och därför så har vi fått, eller Libertad fått en division F-16. Och de piloter som vi har jobbat med att utbilda har fått en snabbutbildning på F-16 i USA. Och de plus lite, ska man säga, konsulter kommer att flyga F-16. Och det här innebär att Lundberg Oils inflytande över Libertad minskar. Och att vi har fått vårt kontrakt kommer inte att förlängas. Så det är också vårt sista uppdrag för Libertad, i alla fall för den här gången. Men vi no hard feelings, utan vi kommer att hjälpa Libertad och våra vänner inom CIA denna omgången. Så huvuduppdraget idag är att eliminera en viktig del av det kinesiska stödpaketet innan det hinner riktigt få fäste. Det står en division JF-17 på Che Guevara. Och jag vet ju att Jonathan helst hade velat åka dit och stjäla de här, men det ska vi inte, vi ska förstöra dem. Men de står prydligt uppradade på marken. Och tanken är att vi åker dit i så samlad tropp som möjligt så att luftförsvaret får så mycket att göra som möjligt så att några av oss i alla fall kan smita igenom och släppa bomber på plattan. Sen håller Hayden, för de har ju också fått sparken, på att avveckla sin verksamhet. Så de håller på och lämnar området. Ingen skulle gråta speciellt mycket om några robotar gick åt deras håll och råkade skjuta ner några av deras flygplan. Så bara. Nu har vi tyvärr ingen mänsklig AWACS den här gången. Men vi har två flygplan med hyfsat bra radar som kanske kan snegla lite och se om de ser någonting som kan vara intressant. Men det primära uppdraget går före. Hade vi någon startordning eller? Ja. Jag har ingen aning. Additional operators have just arrived. Vi har hastighet så vi kan väl i alla fall vänta tills resterande pojkar har börjat taxa. Ja, alltså strikerna kommer ju vara betydligt långsammare än vad vi är. Så vi har ju all chans att komma ikapp. Dessutom har vi mer bränsle än vad de har. Liberty taxar efter bananerna. Två. Det där är Patriot till vårt höger. Patriot som inte kommer kunna skjuta dessvärre.
Tyvärr är så situationen. Ja, jag ställer upp mig höger. Topp. Ja, där är det bara för dig våra pojkar, om nu skulle finnas. Stort plan på väg att lyfta, jag går in och tar en titt. Gör så. Eller så var det bara jag... Nej! Gäck! Jo då, någon lyfter, jag tar honom. Stor fet ful jävel. Mix 21, det är skottlinjen, jag avvaktar. Avbryt, avbryt på transportplanen, avbryt på transportplanen, avbryt på transportplanen. Fan också. Vadå, vad var transportplanen för någonting? Låt mig ta hand om det. Det var en MiG-21 som gick in så pass att jag tappade skottet. Jag är belåst av något radarsystem. Det är ett gott av dem på ön, men jag har transportplanet i alla fall. Oroa dig inte det. Jag litar på dig. Men det är inte jag. Men vad fan. Det är chefen FM har... Jag uppfattar att FM har startat, vi tar hand om den. Jag har dem. Vad i helvete sköt ni mig? F5 är den vilken. Fuck du. Splash F5. Där är en till. Ska vi fortfarande attackera målet? Tillbaks på 133. Ska se, Shooter tappade ett visuellt, vänta vad det där. Hur fasen fick jag en kill på den där F5an med en Sidewinder? Fox 2! Shooter, Fox 2, F5an! Splash it! Jag tror jag precis fick Roland Thompson. Tappade dock visuellt på transportflyget.
hur man nu förlorar visuellt på någonting så jävla stort. Jag är in för skadebedömning på plattan. Jag går in snabbt och jag har också sett luftvärnsrobotar avfyras från någonting. Det borde vara söder över om målområdet. Jag såg precis luftvärnsrobotar därifrån. Jag går in och tar en visuell titt på målområdet nu. God verkan i målet, god verkan i målet. Det är en F5 också, men god verkan i målet på JF17. Ah, fan också. Shooter rapporterar god verkan i målet på JF17. Samma sak för Biscuit. Jag uppskattar att jag har redan master caution på grund av lågt bränsle under 500, så... Eller under 50 beroende på vad den här mätaren faktiskt visar. Det var fel kanal. Bingo. Okej, okay, vill du höra någonting skoj? Du tappar all ström på grund av att den dog. Nej, på grund av att knapp för klappar stänger av all ström. Waste. Du tar biscuitbana efter shooter. Uppskattat. Jag har bokstavligen fumes kvar nu, så om inte jag lyckas landa nu så får jag skjuta ut mig över vattnet. Ska jag vara ärlig, tror jag att jag hade landat på den. Ja, dessvärre. Det trodde jag också, men... Jag har typ extremt lite kvar. Det är två robotträffar på K27an och den är inte nere. Gör det till tre robotträffar då. På väg! Samt så många granater du kan sätta i den. Helvete, jag fick skippa, jag låste på fel. Va? Ja, det låste på fel. Helvete då. Nu låste jag på fel. Ner i jävla fanskapet. Dö. Jag får beklaga skippen, en jävla radar låste på fel mål och det var svårt att se med ett flygplan i vägen. Shuri är på marken. Shuri är på marken, Biscuit kan komma in. Tack, då tar Biscuit banan 0, 7 och landar. Jag landade. Jag har typ 100 kilo kvar. Alltså, Erik måste satt guardboard på den här, för den här ska vara död. Tror du jag kommer fram till parkeringen utan att få stå på bränsle? Ingen aning. Prova.
Ja, mätaren säger att jag har typ 50 kvar. Så. Du har parkerat på Libertad.